Om jag nu går in lite grann på vad FN är, så först en fundering på vilka som ska vara med. För det är ju inte alldeles självklart egentligen. Nu är det alltså 193 medlemmar. Det var en med ytterligare en medlem förra året. Så det var 192, så det var 193. Det var Sydsudan. Det gick jättefort för dem att komma in som medlem. Det är nybildade landet. Men även europeiska regeringar har ju under 2000-talet faktiskt bett om medlemskap och fått det. Den schweiziska regeringen kom in under 2000-talet. Så FN utvidgas fortfarande. Och alla får ju vara med som ansöker. Schweiz ville inte längre för att man ansåg att man var så neutral att man kunde inte vara med i den här organisationen. Men sen kom de på då 2002 att de skulle klara det i alla fall. Man kan undra över det här, ska alla som vill vara med? Nordkorea, för att ta ett land, Zimbabwe, såna här som är väldigt hårda mot sitt eget folk, bryter mot mänskliga rättigheter, i Nordkoreas fall också hotar andra. Ja, egentligen så står det bara i stadgan att all peace loving countries får vara med i States, säger man då. Det är klart, alla hävdar väl att man är fredsälskande och därför så får man vara med. Men det diskuteras ju ibland, är den här principen, universalitetsprincipen, alltså att alla ska vara med, är den bra den? Eller skulle det vara bättre att ha någonting bara för de riktigt demokratiska eller de riktigt fredsälskande eller något sånt där? Jag tycker att det är någonting som man bör diskutera, för det är viktigt att när man kommer fram till svaret att man är säker på varför man tycker på det sättet. Jag själv tror att det måste vara så här. Därför att vad är alternativet? Ja, det är då att vissa länder ska isoleras, man ska inte tala med dem alls, men då upphör man ju också faktiskt att kunna påverka dem. Och det är ju problemet. Man kan ha sanktioner som mot ett land, som vi har just nu mot Syrien. Men det här att om man inte alls har dem med, då har vi inte den här möjligheten att få tala med dem, påverka dem. Och man måste ändå tro på ordet och det här att man visar på goda exempel och att det får ha någon sorts makt i sammanhanget. I varje fall så tror man, det var som man trodde man skrev stadgan. Jag tror fortfarande på det, men jag menar att det här kan man visst diskutera. Och det finns grupperingar som har börjat där man försöker göra annorlunda, försöker liksom ha grupperingar som bara är de rena demokratierna eller någonting sånt där. Så att på det viset finns det ju, man ska kalla det för alternativ eller så.